Så här är läget. Om ungefär 5-6 minuter kommer ett meckanfall att gå till över den här vallen här. Men innan vi kommer att påbörja det så vill vi visa en isländsk turist som har slagit förläggning mitt i det tänkta övningsområdet. Det är ganska just. Du vet nog, han har haft det han har gjort. Ja. Jag tror att det går att komma upp till den platsen. Vad sa du?